står med den stora stjärnan här i Mälarhöjden, toppsidad och stor favorit till att plocka hem pengar, ära, pokaler, Simon Freund. Direkt från kriget i Israel. Ja, tillbaka på lite lugnare mark. Ja, det är skönt att vara här i Mälarhöjden. Ja, verkligen. Det är en otroligt trevlig klubb. Det är en av de mest familjära tennisklubbarna, måste jag säga, i Sverige. Och även Simon har ju faktiskt gått från grus till inomhus. Hur svår är en sån omställning? Det är alltid lite oroväckande, när man, speciellt när man möter en stor server som Arslan. Så det var ju lite läskigt till en början, men sen fick jag med mig lite viktiga bollar och sen rullade det på ganska bra. Simon, som ju enligt mig i alla fall, säkert enligt Alex på Tennisportalen också, har typ de coolaste servarna i Sverige. Världen kanske. Pancake-serv, underarmsservar. Hur många sådana gjorde du idag? Det håller jag lite hemligt, men det handlar ju som sagt om att försöka ha en så stor repertoar som möjligt. Speciellt om man inte kan serva så hårt, så får man försöka finurla till det lite. Men de här pancake-servarna, för er som inte vet vad en pancake-serv är, du får förklara lite snabbt. Jo, men det är väl bara att man byter lite som... Ja, man byter från ett hammargrepp till ett pannkaksgrepp helt enkelt, serven. Och så blir det då en, om man är högerhänt då, så blir det en vänsterskruv istället. Bollen sticker ut, kan man säga, så blir svårt för... Det blir de bästa här. Det blir svårt för motståndarna att ta den där, men... Det är en liten omvänd. Ja, omvänd serve. Ja, men lite så. Jaha, nästa match är ute på grus igen då? Ja, det återstår att se lite om vädret håller i sig. Om det håller sig bra, då blir det nog utomhus. Annars så tror jag preliminärt det är klockan 19 ikväll inomhus. Vad vill du då? Nej, det är svårt att säga. Jag är redo för allt. Så ska det låta. Simon Freund, toppsidad. Stor stjärna här i Mälarhöjden. Mycket fans. Tack. Tack. Bra.